Hur blir det med vädret? Det ska vi fråga Ulrika, tycker jag. Med tolvslaget är nästan det viktigaste. Jag vet att i södra Sverige så är det tyvärr ganska regnigt och tråkigt väder. Men uppe i norr lika så är det desto finare. Mycket snö ligger i fjällen i alla fall. Ja, det är det. Ja, är det klart där uppe också? Det är faktiskt till en början ganska kallt också. Så man får tänka på kyleffekten när man är ute och åker. För man får också en fartvind som förstärker. Det är inte bara vinden som blåser utan även fartvinden. Kanske du märkte när du var uppe i år det här. Ja, det var jättekallt. Det var 12 minusgrader, men så blåste det också hårt. Då gick det nästan inte att vara ute. På åk, så får man vila. Ja, ett blev det. Okay. Men i alla fall här i snöläget, och det är gårdagens. Den är inte hela sanningen här i söder, för det kom en del centimeter igår. Som vi befarade. Och topp 5, Godegård i Östergötland, 7 centimeter. Det är ändå pulka för det. Om man vill inleda nyårsafton med att åka pulka. Kanske man kan åka med sina slitna skidor, men jag skulle inte rekommendera det, för det blir väl repor. Titta vad fint. Ja, det är fantastiskt fint. Och det här är ju Städjan. Dalarnas högsta fjäll, berg. Okej. Okay. Ja, fantastiskt. Det är som en vulkan. Från rätt vinkel. Vad är det där? En grön prick? Ja, det är väl från objektivet i kameran, precis. Tror jag det blir inte en solfläck. Lofsdalen. Ja, men det är så fan. Alltså, vilka vyer. Tänk åka fram här och så ser man lite Halo. Vintern är så vacker när det ligger så här. Ja, det är ju det. Fin. När det är väl evigt. Jämtland. Trillvallen. Jag tror till och med en bild från Åre. Ja, titta, magiskt. Ja, det är också den pricken. Man ser inte vinden där på den bilden. Nej, det var ett så kallt. Precis, men vi kastar oss in på skidvädret då. Och vi börjar söderifrån. Det finns fortfarande några öppna pister i Götaland, och det ligger ju mer snö nu i terrängen här, även om det inte är som i Norrland såklart. Vidare norrut så är det ju omkring nollan någon minusgrad, men sen är det ju att det känns lite kallare. Bara av vinden, men sen också av fartvinden då, så blir det ju några grader till. Mm. Isaberg får kämpa här, men det är ändå två pister upp. Ja, men jag tycker det är bra jobbat. Ja, faktiskt. Det är all heder åt de som kämpar där nere. Vidare norrut så är det ju snöfall på ingång. Man känner av det i Lindvallen. Snön ska också vidare norrut. Och här är det ju lite kallare temperaturer. Eller kallare väder. Och vi tar oss som sagt lite längre norrut. Och vi får ju vänta in att Björkliden och Riksgränsen ska öppna. Det dröjer ju några veckor till innan vi kommer dit. Men här är det ju kallare. Öppet väldigt länge sedan. Ja, man kan åka till midsommar. Och det är ju riktigt kallt. Känns som 19, ja. Jösses. Och 20. Hemavan. Ja, så får man klä på sig. Men jag tänkte att det är ju nyårsafton. Mm. Ganska grått till en början. Och ännu gråare blir det. Och så får vi en snöfall som möjligen kan bli rätt så moddigt med väglaget då i Svealand. För det får ju knappast ligga kvar förstås. Nej, och tolvslaget hinner vi med. Man vill ju inte ha snö, det sätter ner sikten. Mm. Men är det mulet så gör det inte så mycket. Men snön är inte bra för att se fyrverkerier och ljusshower. Ja, rätt i. Det vet vi. Mm. Tack Ulrika, och gott nytt år till dig också, även om du är med oss hela sändningen.